Hej, jag heter Stefan Lejon och jag jobbar på reklambyrån A New Dialog. Det är vi som har varit med och tagit fram loggan, profilering, hemsida och lite kommunikationstjänster kring Mental Health Run. Det började egentligen med att vi hade ett kort möte med Anna som är initiativtagare till Mental Health Run. Vi kom och hälsade på henne över en lunch. Hon kom nedspringande, lite stressad från sjukhuset och vi märkte med en gång hur driven och passionerad hon var för det hon håller på med. Och det är ju väldigt smittsamt. Så att vi kände ju med en gång också att vi ville vara med och hjälpa till. Så ganska omgående satt vi igång och skissade på lite logger och lite tankar kring hur det skulle se ut och upplevas och så vidare. Vi hade ett kort möte där vi stämde av och sen satt vi liksom... Fick väl okej på många saker och vi fortsatte att göra färdigt allting. Skapade lite kommunikationskanaler åt dem. Bland annat ett e-mailverktyg för att nå ut till eventuella sponsorer och alla deltagare. Lite Facebook-sidor och inte minst hemsidan då. Det är fantastiskt att se att hur många som anmäler sig dagligen och hur engagerade människor verkligen är kring frågan av det som Mental Health Run står för. Just avstigmatiseringen av psykisk sjukdom och att försöka få in lite pengar till forskningen kring den här viktiga frågan. Så ja, det är klart vi ställer upp. Vi har ju också, som alla andra här, jobbat ideellt med den här frågan. Eller med det här. Och vi kommer även att ställa upp i loppet såklart. Vi kommer betala för alla våra anställda på byrån. Springa. Och jag kommer även ha med mig min lilla son. Han är väl ett drygt år. Han kanske inte orkar... gå eller springa hela vägen, men över mållinjen hoppas jag i alla fall. Så vi kommer vara där i full styrka, hela byrån. Hoppas ni också hakar på Mental Health Run. 10 oktober, ett 5 km lopp på Djurgården i Stockholm. Så ja, vi ses där helt enkelt, vi ses i spåret. Ha det så bra, så ses vi. Hej hej!